man gör Human Raid för att det gjorde vi för flera år sedan. Jag körde den där jävla shoppergunnern. Marcus, vi kör chicken med plan. Nej. Jo. Jag orkar inte spåna utanför. Men det behöver du inte göra. Om du inte är bra på chicken. Åh nej. Ja, jag behöver inte vara bra på chicken för... Gud. Blir det spara? Vad händer med min mask? Den försvann. Vad fan, alla ser mitt ansikte nu. Jag har ju massor med spottbilar framför mig, antar jag. Ska du döda oss? Ska jag döda er? Ja, och vi ska döda dig. Aha! Det här blir kul. Vad är du? Sommarman! Deeped. Wow, Marcus. Oj, nej. Det är sådana regler, man måste stå still när man vet det, när han åker. Vi måste, ja visst, men vi måste hämta ammo och sånt också, men det är bara några åker då. Vi får inte döda när han åker där, man får döda när han åker imorgon. Ja då. Ser ni det där eller? Lite Fast and Furious. Jävlar. Hoppa rätt nu! Åh nej. Träffa mig. Kom igen! Nej! Du skämtar! Mark, oh fuck. I'm going on a trip with my favorite rocket ship. Var det det? Ja. Men va? Det var ju skit. Det ser upp den, nu ska du döda oss. Det var skit. Ska du döda oss? Det var skit. Vad fan som Marcus bara fuck. Going on a trip. Ja. Ja. Yay. Ja. Det var nät. 10 out of 10. Bombers versus Rocketeers. Gör du? Ja, men då är det jag och Peter som är här nere då. No. Fast vi kan döda varandra. Ja, men jag... Du på ena sidan gör varandra. Jag har rockets. Ja, vi har C4. Som heter oh, jag kan plocka upp. Ska kasta den på mig? Nej, vi ska spränga bilen på honom. Nej. Fast jag tog aldrig upp en C4. Dit. Finns ingen med där uppe eller? Hallå Jesper, ska vi spränga bilen på honom? Jag tror ni ska spränga mig alltså. Åh nej! Åh nej, jag missar rampen. Jag tar still. Åh nej. Jag springer mot dig. Dammit! När sprängde du bilen? Hon sprängde sig själv! Han skulle kasta! I got one shot at this. I woke up like this. Nej, den hamnade under! Nej! Vad fan gjorde du? I win! Fuck! Jag kastade C4 på bilen, tänkte hoppa ut och spränga dig, men den hamnade under. Vem ligger sist? Nej, jag har båda. Vad fan? Vad i? Vad fan? Alltså, jag måste öppna mitt ansikte, jag ser för jävligt. Vad gör Jesper? What the fuck? Jag är framför dig, Jesper. Vänta, vart är den? Ja, där. Kolla min ben, Ace. Boys. Är det bara jag som är nere på huvudet, eller? Det är ju... Ah, okej, okay, nu är jag med. Okej, okay, let's go. Ah, nere fan. Jag tror jag fick första checkpointen. Dun. Hur hoppar man? Oj. Jag kom på. B. Jag kom på. Nej! Och det överlevde. Marcus, hur långt tar du på honom? Flytta på dig. Här du. Åh, nej! Det är en kyrklinje! Åh shit, jag klarar det! Jag ser ett målet. Var du målet? Köpt! Vänta. Det är finish line! Nu är jag på G. Ah, det går inte! Nu är jag på G här. Åh oh, nej, man ska skicka igenom trafiken! Ja, jag är klar. Inte jag är i början. And sway! Fan, det var nu jag började få in den. Ah shit! Ja, Esper, jag vill inte skryta men... Jag är ju klar. Jag låt Jesper få en chans. Åh, oh, fan! Ja, men du kommer klara Jesper. Nej, det kommer han inte. Jag tror inte på det. Nähä. I believe in you, rakt ner nu. Ja, jag kan bättre. Åh, oh, fan, han är här. Okej, okay, Johan klarar det. Om inte han dör nu, åh, oh, fy fan. Believe! Han har lastbil. Day.
för. Jag ser en ger i kloftan. Och du ser sås. Det är centrorna mot Adder mot Not the boost boys. Är det schysst rating? Nej. Jävligt. Direkt nu sa du. Åh, jag satt ut. Nej men yes, nej men fan. Fuck's sake. Yeah. Career end av mig. Åh, nu är jag direkt. Åh, fan, jag kommer ju faktiskt. Hur då, Marcus, vad hände? Fick du problem med körningen eller vad? Nej, det var bara lite tätt. Ja, Mongo som körde på den. Marcus, kom igen. Fitta på Jack. Men, jag ska vänta in i den. Nej, jag spräng inte. Va? Jag missar den. Skit. Tillbaka. Nej! Yes! Yes! Åh, oh, det var det bästa. Nej, det är till och med mirakel. Det var ingen mirakel. Jag gjorde mirakel för Marcus att han klarade sig till slut, man. Åh! Oh, oj! Yes. Ja! Boost, inte jag. Jag fick inte boosten och jag kom först. I'm long gone, bitches. Marcus! Jävlar! Klarar du det? Nej. Fuck. Nu går det fuska. Ja, jag har testat. Nej, sluta. Jag åkte in. Men hur tar jag? Jesper. Käft, jag flyger på nivå över. Åh, jag klarar det. Bitch, åh, oh, fy fan. Aj. Det går inte att styra den här saken. Get on my level. Stara fan den bara när vi är här. Marcus. Inte vad som är då! Yeah! Åh, oh, skill finish! Åh, oh. Där kom du. Men vad fan, Jesper! Fuck off! I'm already struggling, you're making it harder, dude, come on! Nej då. First person då. Det kanske hjälper. Nej. Åh, oh, Marcus. Jesper! Mitt namn. Marcus. Fucking done it! Jag bytte, jag drog ifrån kameravinkeln till längre bak. Jaha, skyll på det. Ja. Jag åkte in i molnen. Åh, du kan inte klara det andra hoppet. Det är rätt lätt, det är bara att åka på den så klarar man. Ja, men rätt lätt för Marcus är advanced. Alltså, jag kanske har fuck upp till mig med Arthur. Vad tror du? Jag råder på mina bäner då. Ja, men jag vet inte hur du skulle lyckas med det. Ja, det gjorde ni på Forza. Jag körde runt i Vans i 400. Okej, vad fan gjorde du, Marcus? Åh, nej. Skita, boys. Really? Vad högt jag flyger! Fimpa, jag klarar. Jag flög över allting. Bra. Boom. Yeah, jag flög också över. Alltså, det där är så bra. Alltså... Jag flög över fitten. Du åkte inte över under min döda. Du åkte över min döda kropp. Det var... Fan, jag spelar den där dåliga som inte kan vinna. Alltså, han som träffar alla andra. Vem vann förut? Jo, jag. Ja, vem vann förut? Jo, jag. Vem vann aldrig, Marcus? Fuck off! Så det var så saboterade. Bara... Du vet, det var fjärdigt att tackla bort mig från banan. Jaha, jag tror min är början av race. Precis när det var inför sista, nu, sista grejen vi skulle vända. Så tacklade han bort mig när jag låg tvåa. Till mitt försvar så visste jag inte att du var på sista varvet.